Hej och välkomna till denna blogg som blir pappas födelsedagsblogg. Och här sitter jag i mitt rum och slår in en present till pappa. Ja, och sen åt vi lite födelsedagsfrukost på ett café här. Hemma igen, jag sitter och rättar till en text på en saga som jag har på datorn. Sen satte jag mig ner och skrev lite innan jag hjälpte farmor att förbereda hennes present till pappa. Och nu är vi på väg till en restaurang här som vi ska gå på. Ja, och nu är vi på väg hem från restaurangen. Nästa dag jag sitter med en saga och skriver på den. Sen blev det dags för lite frukost innan jag gick ut och gick. Thank you.
hemma igen. Jag fortsätter med mod till Sims som jag håller på att göra. Ja, och nu är jag och min farmor ute och går här. Sen satte jag mig och gjorde det sista på modden. Det är en täljamod som gör att man kan lägga till till exempel ett vedträ till kläderna i Sims. Nu är det nästa dag, jag sitter och skriver lite. Ja, och nu är jag och pappa ute och går här. På promenaden mötte jag upp min syster och vi åt lite på ett grillställe typ. Hemma igen, jag sitter med datorn. Ja, och nu är jag ute och går här.
Sen hjälpte jag farmor att plantera lite plantor. Och nu är det nästa dag, jag sitter med datorn och skriver. Sen satte jag mig ner och målade lite på en tavla. Och nu är jag på väg till ICA Maxi för att handla lite grejer. Men jag får säga tack för att ni tittade på denna videoblogg. Hoppas ni gillar den, hoppas ni gillar mitt nya sätt att redigera också. Så ses vi.